Vi tänker olika. Här kommer några förslag på olika lösningar. Testa och välj. Negativa talet 3 minus 3 adderas med det negativa talet 2 minus 2. Det är lika med negativa talet 5 minus 5. Tre stycken negativa tal adderas med två stycken negativa tal. Det är lika med fem stycken negativa tal. Det är 3 grader kallt ute, minus 3 grader. Det blir 2 grader kallare. Det adderas alltså 2 minusgrader. Nu är det minus 5 grader. 5 grader kallt. Ett tips. Du kan göra en kort berättelse genom att bara läsa vad som visas. Häng med, jag visar dig. Jag startar på negativa talet 3. Minus 3. Jag vänder mig så att nosen pekar i riktning mot den positiva sidan. Jag går bakåt 2 steg. Välj en tallinje och berätta en egen berättelse.